Hej på allihopa och välkomna till Challenge Champions. Hampus Hedström heter jag och det här är platsen där vi korar mästaren i challenges. Men idag så ska vi köra Whisper Challenge med Sam och Sara Songbird. Oh! Det är så tungbrickare. Torka. Så det finns inte mycket mer att babbla om. Nu kör vi! Sam! Hej! Hej! Känns det bra? Ja, det känns bra. Och möta Sara, hur känns det då? Jag tror det kommer gå bra att läsa av vad Sara säger. Hon sa att hon skulle vara schysst mot mig i alla fall. Sara! Hur känns det? Det känns bra, jag är taggad. Och hur är det med Whisper Challenge? Är det någonting du liksom känner dig bekväm med och så vidare? Jo, men jag har kört den en gång innan så det känns ändå som att jag har lite försprång. Det svåraste med Whisper Challenge är att kunna läsa läpparna ordentligt. För att man kan tro att någon säger bra och så säger de svamp. Alltså, det är helt omöjligt att veta. Då kör vi, kom! Okej, är ni redo? Jag är redo. Taggade? Ja. Det är ganska enkelt här. Vet ni reglerna? Jag tror att jag kan reglerna, men har du lagt till några extra regler? Jag har inte lagt till några extra regler, men för er där hemma så drar jag igenom dem i alla fall. Det går enkelt ut på att då tar först Sara på sig ett par hörlurar och liksom lyssna på musik så hon absolut inte kan höra någonting. Samtidigt så ska Sam läsa upp ett gäng meningar som hon då ska lista ut vad det är han säger, fast på bara på läsa läppar helt enkelt. Och det här går samtidigt på tid. Vem börjar? Du börjar med hörselkåporna, alltså vi börjar med din tid, alltså du börjar. You're on. Då kör vi. Näsdoktorn håller mig gisslan. Jävlar, vad stor den är! Näsdoktorn. När du? Näsdoktor. Vad var det här? Doktor. Doktor. Näsdoktor. Näsdoktor. Nton. Näsdoktorn. Håller mig. Jag trodde du sa håller mig. Håller mig. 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 Gisslan. Gisslan. Näsdoktorn håller mig gisslan. Ja. Där har du det. Bra. Det var allt. Okej, din tur Sam. Ge oss tillbaka Nokia 3210. Ge oss tillbaka. Ja. Ge oss tillbaka Torki Tittido. Nokia 3210. Torken 3210. Torka. Ge oss tillbaka. Norka. Nokia. Nokia 3210. Oh! Ge oss tillbaka Nokia 3210. Snyggt! Det är ju helt sjukt. Jag har ett kvistfritt kvastskaft. Jag har en viktig batteri. Alltså jag ser bara, kvistfritt kvastskaft. Jag har ett kvistfritt kvastskaft. Det är så här tungvrickare. Du har gått upp ditt game, step up ditt game. Flaggstångstillverkaren Harald är söt. Färskost tillverkas. Är det söt? Flaggstångstillverkaren. Fläsk. Flänsost. Fläskkött, pikachu. Pikachu. Flaggstång. Flygplan. Nej. Flaggstång. Oh, tillverkaren. Flaggstångstillverkare. Harald är söt. Ja. Flaggstångstillverkaren Harald är söt. Ja. Hej! Snyggt! Det är asbra! Bra jobbat! Känns det bra? Det känns bra. Vad bra. Det var imponerande. Det gick ju sådär och helt okej och sådär. Men vet ni, vi har ett resultat. Och vinnaren är... Du kan köra. Trumvirvel. Okay. Bra, okej. Sam Nilsson! Segertal! Jag vill tacka min mamma och pappa och Kevin. För att de gav mig så bra läppar som jag kunde, nej tvärtom, läsa med. Nej, absolut inte. Och det gick mindre bra här då. Vad var det som gjorde att det skete sig? Jag känner att jag blev distraherad av musik. Jag hade för bra musiksmak. Exakt. Det är därför. Men sen också att Sam är mycket bättre på att läsa läppar än vad jag är. Helt enkelt så. Så tack så jättemycket för att ni kollade. Tack till Sam, tack till Sara. Och så syns vi nästa vecka bara. Ha det bra. Hejdå! Hejdå! Jag har certifikat på ubåt. Det är sant. Jag kan prata med gotländsk dialekt.